nu ska vi på lite äventyr. Ja, nu gäller det att köra försiktigt. Och vid gaten går jag in för att köpa tillståndet till parken. Och får då informationen att vi inte kan köra idag för vi är för sent ute. Och att vi hinner inte igenom parken idag. Enligt mannen tar det minst 9 till 10 timmar att köra igenom parken. Då har vi fått fel information igen, för på hotellet och flera andra påstod att det tar 4 till 6 timmar och biluthyraren hade inte en aning om tiden. Så tillbaks igen för att leta efter ett boende för en natt till i Kazan. Safarilotsen var fullbokat, men vi hittade en annan bungalow i närheten. Det är förbjudet att ens gå nära floden, för krokodilerna som flodhästarna kan vara aggressiva. Dessutom kan man trampa på en otrevlig mamba. Under dödtiden passar jag på att bada för första gången i Botswana. Men Roland han har tjuvbadat i förra hotellet. Måste erkänna att poolen inte är helt tokig då det är nästan 40 grader i luften. Även den anläggningen var fin, för Botswana har satsat på lyxturism med safari. Före 6 nästa morgon rullar vi iväg mot parken. Ja, Roland, nu gör vi ett nytt försök. Ja, får se om det lyckas bättre idag. Jo, nu är vi tidigt ute så nu ska... Porten öppnas klockan 6 och nu ska man registrera sig i loggboken. Med tillståndsnummer, bilregister, tid och vart man är på väg. 5 minuter senare är vi på väg mot savannen och det här är tillståndet för att få köra genom parken. Jag fick också veta att det är 33 till 34 mil till Maun genom savannen. Good luck sa han också att vi behöver. Ja, det blir nog ett litet äventyr för vi ska köra genom savannen till Maun dit det är cirka 34 mil. Och det lär inte finnas några egentliga vägar. Fick bara rådet att följa huvudspåret. En stor flock babianer är ute för att söka mat och det är väldigt många. De sitter och vårdar varandra, plockar skräp och ohyror. Mukava persepuoli saattaa. Tistaa kun päätä, niin lykkää ulos, ne puhistavat sultakin. Ja, där sitter nog bossen. Ja, han visar att det är jag som är bossen. Det är jag som bestämmer. Tuolissa käyppissä. Mies on joka päätä tässä. Botswana har många naturreservat och ett rikt djurliv. I sydvästra delen av landet finns öknen Kalahari. Namnet Botswana kommer av bantufolket Batswana. Officiella språket är engelska, medan största språket är Setswana som har status som nationellt språk. Därutöver talas flera mindre språk. Setswana-språket är mycket nära besläktat med Sesotho som är Lesothos nationalspråk. Impalo finns i överflöd, så hyenor och vildhundar har gott om mat här. Örnar finns det gott om och vi försöker få den här att bredda vingarna, men nix. Zebrorna tillhör också lejonens föda. Och här finns det gott om lejon som plockar törstiga zebror, bufflar och större antiloper in till flodbanken. Medellivslängden i Botswana är 62 år och befolkningen består i huvudsak av bantutalande folkgrupper.
De största är Svana 79%, Kalanga 11% och Sanfolket 3%. Här har vi en babianflock igen. De verkar vara väldigt aktiva på morgonen. Det kommer fler och fler som har varit nere vid floden. Babianer äter även skorpioner, men de är livrädda för ormar. Tuossa oli semmoinen niin joku vesikuuppa, ne menevät siihen. Ne on puka vihaiset. De här bufflarna har nog också varit nere vid floden. Och det behövs, för här är otroligt varmt. Ihmiselle kyllä on vaarassa. Katso. Se poka kattoo vihassa. Se on aika lihaajaa. 50% av befolkningen är kristna protestanter och andra hälften är inhemska religioner. Här kommer vi till en vägkorsning där det finns en sten med pil och namn, men helt okända namn för oss. Men vi fortsätter att följa huvudspåret. Landet är mycket glesbefolkat och med mycket stora regionala skillnader. Störst befolkningstäthet är det i sydöstra delen av landet. Sydväst i Kalahariöknen är det nästan folktomt. 60% bor idag i städer. Här har vi en enorm flock med bufflar. Det är säkert flera hundra i flocken. Bufflarna kan vara farliga och anfaller om man går ut ur bilen. Men man får vara lite försiktig så det inte stångar sönder bilen, för det väger flera 100 kilo. Landet ligger på en hög platå på 1100 meters höjd över havet. Högsta punkten är berget Sudilo med 1489 meter. Och ekorrar finns det många olika arter. Här är en massa elefantspår och vi måste ju studera deras fotavtryck i sanden. Det ser ut som spåren av en jättesandal. Reglerna för att köra genom savannen är först att man måste ha en stor bil med stora hjul och fyrhjulsdrift. För man tar sig inte fram här med tvåhjulsdrift. Man får heller inte gå ut ur bilen, för man kan bli attackerad av lejon eller av många andra djur. Här någon elefant som är på väg upp från floden. Det går upp in i områden där det finns gott om föda. Och det är stora högar med elefantskit. Kör man fast eller blir stående med bilen måste man vänta inne i bilen tills någon kommer som kan ge hjälp. Man får troligen sitta över natten om man skulle bli stående. 2 veckor tidigare körde ett par fast här och mannen gick ut för att söka efter hjälp. Man har aldrig hittat mannen som troligen blev lejonmat. Kvinnan satt kvar i bilen och överlevde. Man sökte även med helikopter 2 dagar senare utan resultat. Det gäller att ha med sig framförallt mycket vatten, för det blir varmt i bilen och motorn skulle stanna. Vi har en kasse med vattenflaskor så vi klarar nog till nästa dag. Giraffen är ett vackert och ståtligt djur som med sina dryga 5 meter är världens högsta djur. En fullvuxen väger runt 2 ton. Giraffen finns bara i Afrika och den kan springa fortare än en tävlingshäst. Den äter bladen från akaciaträden och den äter 30 kilo blad per dag. Den når långt med dess 45 cm långa tunga. In till floden och på holmarna är det alltid mycket djur på bete.
Ja, det går söderut så vi kör i alla fall åt rätt håll. Diametris. Här är en till baobabträd som är unik på så vis att den suger upp enorma mängder vatten så den klarar långa torrperioder. Trädet har länge använts som en vattenreservoar för både människor och djur. Här är en till som står ännu men någon eller något har huggit in i trädet. Elefanterna trycker med hjälp av betarna hål i den mjuka barken för att komma åt vätskan. Ja, det hoppar och slänger och guppar hela tiden. Ja, Roland får se om vi hittar fram. Ja, inga problem, det är bara följa spåret. Och nu kommer vi till en gate. Det är inkörsporten till norra delen av nationalparken. Här ska man registrera sig i loggboken med datum, tid, bilregistreringsnummer och tillståndsnummer. Klockan är nu 8:30 så vi har kört nu i 2,5 timme. Då kommer vi till en asfaltväg som kommer från Kazan och går över till Namibia. Så man kan köra hit via en asfaltväg om man så vill. Men det är väl inget roligt. Ja, nu är vi riktigt kaffesugna och vi försöker leta efter någon bar. batswana serum papa sa bokgwale se go rogile nonyane ya go sia tse dingwe ka bobelo ka bo itsile nonyane ya go phamola. Här verkar det vara en kafeteria. Men nej, det har ingen kaffe. Endast kaffepulver i paket och vi har ju inget att koka i. Japanen sliter på insidan av framdäcket. Ja, de här vägarna sliter på bilarna. Hallå! Hej! Hej! Joo, lämma sinne, joo. Så vi får göra en fikastopp utan kaffe. För vi har med oss lite bröd och kex samt vatten. Meillä on kuitenkin vettä ja keksiä. Vi får ta pausen under trädet i skuggan. Och kex och vatten smakar utsökt i brist på kaffe. En nyfiken pojke kommer fram och undrar vad farbröderna håller på med. Hi! What's your name? Inget svar, men han vinkar glatt som tack för slanten och tomflaskan. Det här händer nog inte varje dag inte. Skolan i landet är 7-årigt och avgiftsfritt. 85% av alla barn går i skola. Och upp till 4:e klass är undervisningen på Svanaspråket och därefter helt på engelska. Vi har kvar 26,5 mil till Maun dit vi har tänkt köra idag. Och asfaltvägen ser ut att ta slut bak i kurvan. Så det blev bara 2-3 mil på asfalten. Nu kommer vi till ett vägskäl igen. Och vilken av vägarna som är bäst och den rätta, ja det vet vi inte. Då namnen på skylten är okända för oss. Det ser nästan ut som om det är med ljusspår till höger, så vi chansar på det spåret. Ja, det ser ut som elefanterna varit på några av träden med betarna. Och här är fullt med elefantspår. Och här finns ju massor med träd att äta för dem. Merparten av landet består av en torr slätt med vida plana sänkor och enstaka åspartier. Det mesta av landet täcks av mäktiga sandavlagringar. Det är bara i öst man kan se urberget. Ja, nu stämmer inte kartan riktigt med verkligheten. Enligt kartan ska man köra 7 kilometer till vänster och sedan söderut igen och därigenom gaten till nästa avdelning av parken. Sinne mamma lähtee. Ja, det var inte så lätt att vända i den lösa finkorniga sanden. Det är väldigt finkornig sand vid sidan av spåren så där kan man lätt köra fast.
Nu har vi kört 20 kilometer och ingen väg söder än. Så vi bestämmer oss då för att vända. Tuulipaikka, Seafoam-paikka. Giraffen kunde inte heller hjälpa oss med vägen. Han bara stirrade på oss. Vi kör tillbaka och fortsätter åt andra hållet 2-3 mil. Och då hittar vi vägskälet där det står Savotti. Och det är via Savotti vi ska köra. Nyt on toi kasokki. Näytäpä sitä karttaa. 10 kilometriä ja siinä tulee se Sitten se tulee Tjukuotta. Keittilä asti. Och nu är vi nog där vi ska köra vänster 7 kilometer som går österut. Och vi kör på fel sida, men nu är det inte lätt att byta spår i den lösa sanden. Och vi är ju nästan ensam på vägarna. Joo, katsotaan missä se. Ja, nu är vi på rätt väg för här ska vi genom gaten igen. Siinä se on keitti, just siinä. Hienoa. Och in igen för att registrera i loggboken. Det är ett bra system, för om man av någon anledning inte kommer fram vet jag att söka efter en och förhoppningsvis redan nästa dag. Niin kuin tässä keskellä helvetin mettässä. Då fortsätter vi igen söderut och han påstod att vägen skulle vara bra härifrån. Och här är enorma öppna slättmarker igen. Botswana räknas som en av de ekonomiska framgångshistorierna i Afrika, med en formidabel ekonomisk tillväxt sedan självständigheten. Landet är idag ett medelinkomstland. Den största anledningen till den ekonomiska tillväxten är diamantutvinningen, som står för 1/3 av BNP och har 70% av exportintäkterna. Siltak. Ja antenni. Ja kelvollinen vastarakennussilta. Joo. Och här kommer vi till Savotti som är en safariort. Så här hoppas vi hitta en kopp kaffe, för nu är vi riktigt kaffesugna. Vaikka iso paikka ja 2 piiliäkin näkyy. Huilausta se vesi. Huila. Ja huilausta. Joo, helvetti kun huila. Nej, det blev faktiskt inga kaffe här heller. Vi försökte på safarilodsen, men där serverar bara deras gäster. Och då kommer vi till ett vägskäl igen och vi ska köra den högra vägen. Vi gör ett kortare uppehåll och här törs man nog gå ut ur bilen. Inga lejon bak i buskarna. No ei, vai lämmin makkara. Ei, kun se oli. Kävi punainen ja viini. Ja lämmin. För säkerhets skull lämnar jag bildörren öppen för snabbt inhopp vid behov. Och för att man inte blir utlåst, för då blir det problem ganska så fort. Satana yli 40 varmasti. Mulla ei ole niin kaukana 50. Nyt on mil jäljellä. Maun 192 kilometer står det på stenen, så vi har kvar en bra bit om vägarna håller samma standard som hittills. Plötsligt får vi faktiskt möte och en till bil. Ja, det är ju rena rusningstrafiken här. 2 bilar efter 8 timmars körning. Nu har vi igen enorma öppna gräsbeväxta fält till vänster.
Borta i horisonten ser man en lång smal röd pelare stiga upp i luften. Som kan vara en tornado. Otroligt, en tredje bil. Det är nog på väg till safarikampen i Savuti. Det verkar vara ganska få som kör genom savannen hela vägen. Då kommer vi till ännu en gate, där man registrerar sig igen med klockslag och alla andra fakta. De som jobbar här bor troligen också här, för det är långt överallt och det tar lång tid att färdas. Ja, vi närmar oss och nu är det bara 126 kilometer kvar. Men hur lång körtid man har man ingen aning om. Tästä vielä Jyysmaita. Joo. Muistaaks mikä trafiikki tää onko se mennessä vai hyökkää? Ja, nu är faktiskt vägen bättre och bredare. Trots att vägen är slagig kan man öka hastigheten en bra bit. Under regnperioden är det inte möjligt att köra genom savannen, då marken blir en slirig gegga. Ja, klockan är 4:30 så vi har snart kört i 11 timmar. Här kommer vi till ännu en gate som är Okavango nationalparksgränsen. Och här måste vi lämna ifrån oss all frukt som han lägger vid sidan för att brännas. Det gör det för att inte föra in nya smittor i parken. Det är en spikrak gräns till nationalparken som även är ett skydd så att inte djuren går in över i andra parken. Även det för att skydda djuren mot smittor. Och nu kommer vi till en by igen, men vi har gett upp hoppet om kaffe för här finns inga kafeterian. Aivan isot ytat täällä. Jos antaa, että ei metro tuolla koskaan. Aika paikka. Då kommer vi till ett större samhälle. Ja, det är ju faktiskt Maun. Och vi klarade resan utan att bli lejonmat. Se kello on nyt. Johonkuutta 6. Olemme ajanut 12 timmar melkein. Ja, vi har kört i 12 timmar för klockan är 18. Och det var en tuff resa men roligt var det. Färden har gått första timmarna längs Shobefloden och Namibias gräns. Och fortsatt söderut öster om Okavango-deltat och ner till Maun. Och vi har kört drygt 40 mil med felkörningen och en sväng runt i Maun. Det går även att köra hit via Nata som är dubbelt så långt men halva tiden att avverka. Men då missar man all äventyr efter savannvägen. Men däremot skulle man fått en kopp kaffe efter den andra vägen. Och vi tar in på ett hotell i Maun som är en stad med 42 000 invånare. Han får runt huvudet nu. Tässä uskossa. Eilisen tilinajolta. Ei käynyt pääkkäin. On suuret ei tarvitse enää ajaa. Oli vähän ankara eilinen päivä. Mä en näe vaimoakaan koitteekas. Ei oikein saanut kahviakaan välillä. Ei sitä. Vi väntar vid ett fik medan turistbyrån söker en resa för oss till Okavango-deltat. Dit vi avser att ta oss till imorgon. Maun ligger söder om Okavango-deltat och huvudstaden Gaborone ligger i sydöst nära gränsen till Sydafrika. Den blå färgen i flaggan representerar regn och det liv som regnet ger.
De svarta och vita ränderna symboliserar förhoppningen om att landets svarta och vita befolkning kan leva tillsammans i fred. Och på kvällen bjuder hotellet på underhållning Öla Botswana. Här har vi Rolands massör som försökte mjuka upp hans nacke. Ke batla gore nna nako ngwe ke nne hela hale le be le tsena ka